Karlsson som får den bästa starten ifrån spår 2. Ja, det är väl han som rycker till. Det kommer Wesley från spår 1 nu då. Ja, Wesley upp till täten. Wesley kommer upp till ledningen och kommer där sig på yttersidan och rundar faktiskt. Kastar sig direkt ut i alternativet. Han är ganska bra på Wesley stundar han bort sig. Han har nästan ställt åt helt fel håll. Grejer upp. Det kommer oss på andra platsen när vi kommer ut ifrån alternativet på femte platsen. Även Leander var ute och tog alternativet. Känns som Leander inte riktigt... Ja, känns som Leander inte riktigt hade rätta farten faktiskt nu. Verkar ha problem. Ja, inte riktigt rätt tempo på Leander då. Olsson fram i ledningen för Westley. Och så far huvudet då på Westley rätt över rutan och allting där då. Då blir det lite nattsvart kan vi säga. Dahlborg på tredje platsen attackeras av Kevin Eriksson ut på start och målrakan här. Ja, Westley slår på en tvärning på rakan här och går åt sidan. Ja. Ja, Kevin Eriksson tappar ett hjul. Ja, tappar vänster fram här som far iväg och rätt över banan ut i alternativet. Träffar ingen bil, ingen folk eller något va? Nej då, de håller snyggt åt sidan. Och kolla på Kevin här. Vilken sportman är den här Johan. Han tvingar sig ändå ut på inneplan här för att inte orsaka någon gul flagg. Ja, stort. Riktigt stort. Ja, ja, ja. Ja, skickningar på andra platsen. Dahlborg ut i plantagen då. Harvar lite grann då då. Fortfarande Olsson för den här scenen. Leander på tredje platsen nu. Dahlborg på fjärde. Ja, men då ska vi komma ihåg att Anton har varit ute och tagit alternativet. Åker bra i den här Passat-kombin. Ja, men vet du vad? Det är färdigt då. Färdigt för den här scenen. Han har en svart flagga att vänta här nu när han kommer förbi huvudposteringen. Olsson fram i ledningen och får en ganska så stor lucka ner till Leander då. Dahlborg på tredje platsen. Mm-hmm. Ja, kommer Dahlborg att attackera mot Leander. Han backar tillbaka till bilen. Över hoppet där i alla fall, det var inga konstigheter. Ja, Dahlborg är förbi, Dahlborg är uppe på andra platsen då. Ja. Men det är Fredrik Olsson, krokomföraren som jag har fram i ledningen nu, Johan. Snyggt kör han i en blå 240 då. Dahlborg på andra platsen kommer få en observationsflagga när de rundar här. Ut på sista varvet då. Olsson har inte tagit alternativet, eller? Jag har inte sett att han har varit ute än. Nej. Dahlborg har varit där. Ja, ja, ja. Så enkelt är det. Leander tappar mark nu mot dem. Framförvarande av Dahlborg är i kamp. Nu börjar den riktiga attacken här. Och Dahlborg mot Olsson. Hade nosen instucken där på insidan. Man får backa av igen ut på raken. Så är Olsson lite bättre drag i galoscherna. Nu satsar Dahlborg fullt upp över det stora hoppet. Nu kommer attacken, Johan. Ja, nu kommer attacken upp mot stora hoppet. Ska Dahlborg kunna göra något? De flyger upp och är precis i bakändan. Och då får de ett jättekast båda två. Och båda två står